Nu ska du alltså välja en utav de här och en av dem kan vara väldigt hög vinst, men det är garanterat vinst. Och det är ju en del att trassla där mitt i, va? Du tar den första. Du tar den där. Nej, han vill inte. Så Han vill inte. Nej, okej. Då får vi göra ett nytt försök försök. en annan då. Där går man. Nu ska vi se, nu har du tagit tre stycken med samma siffra. Det var 5 du. Var det nära att du... Är det inte sant? Det är inte sant. Du har vunnit 5 miljoner kronor. Första gången vi drar. Ska jag skrapa färdigt? Ja, skrapa vet du, dem du skrapar behöver. du? Jag tror inte du behöver. Nej, jag det. Du har alltså skrapar 3 stycken på 5 miljoner kronor. Och vi kan garantera att det inte är något. Nej, det är definitivt inget fusk. Du har tappat mikrofonen. Ja, det är Fantastiskt. Grattis får man verkligen första säga. gången vi genomför den här dragningen av Trisslotteriet, skrapningen, så blir det alltså 5 miljoner kronor. Jag tror undrar om inte vi har kameran där.